Snälla, Bernardo kan vara här. De är kvar på dansen, kom ner. Jag kommer som helst. Ge mig en minut bara. Räcker en minut. Då säger vi en timme då. Jag kan inte. Kom då ner för evigt. Då kommer jag. Nej. Mamma, inte mamma. Maria. Det är farligt. Varför skulle det vara farligt? För att du är en av dem. Precis som jag är för dig. Du är allt för mig. Si. Ja, men vad pappa? Maru. Honom gillar jag. Han kommer att gilla mig. Nej! Han är precis som Bernardo. Rädd. Tänk att någon kan vara rädd för dig. Vad ser du? Jag ser bara dig. Kom dit vid stängningsdags. Vid stängningsdags? Si.